Idag ska jag träffa en 19-årig flicka som heter Jackie Färm. Hon förekommer i en dokusåpa av diskutabel kvalitet. Paradise Hotel heter den. Hon har främst gjort sig känd som brottslingen Lars Inge Svartenbrandts dotter. Och det som intresserar mig mest med henne, det är faktiskt hennes uppväxt. Och det är om den jag tänker prata med henne. Jackie Färm, berätta för mig. Du har vuxit upp i stort sett överallt i Sverige. Var har du bott någonstans och varför har du flackat så väldigt? Ja, varför? Mina föräldrar har flyttat runt överallt och jag har ju bott på över 20 ställen i Sverige. Född i Falun, Linköping, Norrköping, Örebro, Stockholm, Göteborg, Uddevalla, Munkedal, Landskrona, Helsingborg, Hässleholm, Kristianstad. Överallt. Kan du på något vis sammanfatta din ovanligt turbulenta barndom? För du har ju verkligen inte vuxit upp med din familj. Min barndom är jättesorglig. Och fruktansvärd, tror jag många kallar den. En grym uppväxt. Det finns folk som har det värre, kommer ha det värre och har alltid haft det värre. Men den är ju väldigt speciell. Ja, väldigt sorglig. Hur är det nu? Du är med i Paradise Hotel. Hur hamnade du där? Jag hamnade där efter att jag fick ett mail av produktionsbolaget. Från TV6 efter jag var med i Slits. Så de scoutade mig. Och efter det så tackade jag ja och sen blev det Mexiko. Och hur var det? Det var jättehärligt. Vinner du den där kvartsmiljonen? Det får jag inte svara på. Det får jag inte svara på. Men ni får se och kolla. Ni får se. Titta. Vad har du framför dig? Livet verkar som om det håller på att ordna upp sig för dig. Är det så? Livet börjar bli så mycket bättre än vad det har varit. Oturen har vänt till något så bra. Det kommer bli skitbra det här. Men din pappa här nu som har suttit inne alltid och sitter inne nu också. Har du någon kontakt med honom överhuvudtaget numera? Och har han verkligen några rätta synpunkter på vad du gör? Nej, han har inga synpunkter på vad jag gör. Och, han har inte rätt att ha synpunkter på något. Det tror jag ingen tycker om de hade fått höra vår relation. Liksom. Vår relation består av ett brev kan man väl säga. Det är vad jag har fått av honom detta året. Sen får vi väl se om det blir mer kontakt efter allt det här. Om du fick önskedrömma, hur ser framtiden ut för dig? Framtiden ser väldigt ljus ut för mig. Och väldigt spännande ut. Jag har en liten plan som jag ska genomföra och jag vet att det kommer bli bra. Fler dokusåpor? Nej, inte fler dokusåpor. Är du säker på det? Nej, det är jag inte heller. Jag är väldigt impulsiv av mig, men jag tror inte det.